välkomna till ännu ett avsnitt av ditt favoritprogram på YouTube. Nämligen Jakt är jakt. Det är jag som är Hoppen. Och det där är vildsvinen. Tyvärr jagar vi inte vildsvin idag, utan vi jagar kron. Eller idag kommer jag jaga vildsvin, men inte nu. Nu sitter vi och spejar efter kronvilt. Det är jag, det är Danne, det är Kalle Dreje. Och det är några andra dårar. I Skåne och vi smög ut hit till det här passet. Men det var helt kolsvart. Det var så mörkt så att det var bara en chansning vad man satte fötterna, men det gick bra. Vi lyckades gå hit tysta och obemärkta. Och nu när det blev lite ljus, då kan man faktiskt se de små vildsvinen springa här borta. Några av de årsgrisarna är ju svarta, men de flesta är sådär fläckiga. Som om att de skulle ha, vad jag har hört är att de har parat sig med förrymda tamgrisar. Men jag ser aldrig sådana fläckiga uppåt liksom Mälardalen. Det är bara här nere i södra Sverige man ser södraste Sverige. Man ser de där fläckiga, tycker jag i alla fall. Så det ligger säkert någonting i det. Vi jagar som sagt kronvilt. Allt typ är lovligt. Men jag har tyvärr inte råd att skjuta en sån här stor fin hjort. Jag funderade lite på om jag skulle sälja en djur. Eller, jag har ju också 2 barn. Jag kan sälja ett barn. Då har jag ett kvar. Då skulle jag kanske ha råd med den. Annars så jag tror jag får vänta tills jag är lite mer stadig i kassan. Men det betyder ju inte att man inte kan jaga, eller hur? Så vi jagar kalv, hind, spets och så vidare. Efter det här ska vi åka en bit härifrån och köra lite drevjakt. Sen ikväll ska vi ut igen och pyscha kron. Och sen ska jag laga viltburgare i hans food truck. Vad som är lovligt liksom inom min price range är upp till udda 6, alltså 5-taggare. Och tro fan att det ligger vad jag tycker är lite som att se härifrån, för det är långt bort. Men vi är borta i gräset ungefär 250 meter. Ligger det en 5-taggare tycker jag. Och mumsar. Nu har den ställt upp. Nu om några sekunder, Kalle, kommer du också kunna filma den. Nu står den upp och mumsar igen. 1, 2. Ja. Nej, jag kan inte. Jag kan inte se att det skulle vara något annat. Vilket är 2, egentligen 3 parametrar som måste liksom förändras lite grann här för att jag ska ta det här skottet. 1. Bättre kullform. Det är liksom precis på gränsen mellan skogsligt och mark. Vi sitter ganska mycket högre upp så att det skjuter ner till marken, men ändå. 2. Jag kan inte riktigt bra avståndet avgöra hur många taggar den har. Och 3. Jag skulle vilja att den kom lite närmare, bara att det känns
där, men jag tror inte jag kommer ha en chans att komma närmare den där utan att den antingen ser eller hör mig eller får yttring liksom. Nu gick den ut. I skogen. Borta. Uppslukad av grönska. Det kändes inte helt perfekt. Så att vi ses en annan dag. Här är gjort. Nu tar vi skit i det här. Klockan 8. Det kommer inte gå ut några mer djur här. Nu drar vi och släpper aska i skogen. Nu blir det drevjakt. Några mil härifrån. Nu är det hundförar outfit på, nästan klart. Min radio hade ju legat i bilen med knappen på så den laddade ur. Så det är typ ingen som har radio. Så det blir en liksom någon sorts WhatsApp-jakt det här. Men det funkar ju det med. Och så fort Carl Philip Drejör är här så ska vi börja jaga. Aske är peppad, Pusse är peppad. Och ni får hänga på Danne Beiner i hans ton eller pass eller vad det blir. Och sen så kan ni skjuta dovhjort, alla hornbärande, alla kalvar, grisar skjuter vi. Tänk på att det kan vara suggor också med kultingar så att vi har lite koll på buken. Och sen räv och grävling givetvis. Okej, välkomna till ett avsnitt med mig igen. Vi är på en liten mark i södra Skåne. Vi har jagat här lite förut. Inte skitstor mark men det finns gott om vilt. Det är ett väldigt öppet pass så det finns risk för drevdjur på långa håll. Och jag kommer då inte skjuta. Men vi har nog tur idag tror jag. Det känns så i hela kroppen. Jag hade en jättefin morgon. Och det kommer bli en fin dag helt enkelt. Ja, då så. Då släpper vi. Aska. Sitt. Ja. Varsågod. Och Jompen och Aska går i skogen. Så att vi är liksom ett team och självklart kommer de jobba mitt håll. Komsi. Jag tror att det cirkulerar. Beiner sköt på en dov kalv som gick vidare. Ja, som jag förutspådde så skulle Aska driva på oss. Det gjorde hon. En dovkalv, också lovlig. Ringrostig för säsongen och bommade. Man får inte säga att man bommade. Jag har skjutit på en dovkalv. Som vi får göra ett eftersök på sen. Shit vad duktig hon är, Aska. Jag har passgranne där och jag har passgranne där. Även om det var ganska korta håll så vill jag inte skjuta åt den riktningen som jag har passgrannar. Så jag höll igen. Kände lite stress för att vi filmar. Smällde av. Men jag följde upp. Jag sköt 2 skott. Den har gått vidare. Aska följde efter rakt i spåret. Ja. Årets första drevskott. Kunde ha gått bättre. Jag kunde ha varit lugnare. Men stressen blir påtaglig ibland. Och det är värt att tänka på. Det är värt att tänka på att hellre hålla tillbaka än att bli stressad som jag blev. Men vi gör ett eftersök sen så får vi se hur det har gått helt enkelt.
Nu är hundarna jävligt nära. Torkad. Aska igen. Duktig tjej. Det var ett till drev på dovkalv som jag inte skjuter på. Men alla 3 hundar var på den där stackars doven. Stor stress. Så ja. Då har eftersökspatrullen varit här och undersökt skottplatsen och vi har spolat tillbaka och tittat på filmen. Första skottet är konstaterad bom bakom. Andra skottet är fortfarande oklart men ingenting på skottplatsen. Det har varit en fantastisk såt. Jag skulle säga så här. Det är ingen idé att känna sig trygg med sin bössa. Man ska fan träningsskjuta mycket. Speciellt inför säsong. Jag har gjort det men uppenbarligen inte tillräckligt mycket. Läxan lärd och på't igen. Men nu ska vi vidare och pyscha kron. Det kommer gå bättre tror jag. Alltså, det är ändå mitten av oktober. Och en riktigt härlig dag. Ganska varmt ute. Det blåser förvisso en del, men ja, inte så farligt. Det är ganska skönt när det blåser liksom lagom mycket. För då är det lite mer förlåtande för ljud och babbel och sånt. Det har liksom inte blivit så mycket kronhjortsjakt för min del genom åren. Det har mest varit det som har liksom råkat dyka upp när man var på drevjakt och sådär. Och det är ju absolut inget fel med det, men nu är det ju utpräglad smyg/vakjakt på kron. Och apropå smygjakt så har våra vänner och samarbetspartners på Price Runner skrivit en rätt bra artikel om prylar, kläder och annan utrustning som man kan tänkas behöva när man utövar smygjakt eller pyrsch som vi också kallar det. Där finns ju också en lista på grejer som då de länkar till, och eftersom de då Price Runner, vi fattar, det är billigt liksom, de hittar de bästa priserna. Kan man värt att kolla in om man nu är ute efter en bra deal på jaktprylar. Check it out, det finns en länk här under filmen. Där. En hind. Är du med? Okej, en hind ligger. En ensam hind smög ut. Lugnt och försiktigt och skottet satt helt perfekt. 120 meters avstånd. Inga konstigheter.
smälla ganska högt så att chansen finns ju att de andra bara no thank you. Men det kan vara så att de skiter i det och kan ge sig ut här en stund. Så jag sitter kvar en stund till och ser om det kommer lite fler. Där, en hind. Fint att röra sig. Att kalven går lite före där. Oj, vad fina de är. Shit, vilka djur alltså. Otroligt. Kolla vad mamma vaktar. Står och vakar. Kollar. Nu kommer de. Kalven är lite mer oförsiktig. Ja, nu kom det ut hind och kalv. De står här utan mumsar på hygget utanför här. 100 meter bort ungefär. Men jag känner ingen riktig brådska eller kli i fingrarna för att liksom, jag sköt just som sagt en hind och ja, det är rätt häftigt att bara sitta och spana på dem, se hur de beter sig och hur hinden vakar över sin kalv och den är ganska oförsiktig, springer fram eller springer runt där och hittar mat och står och tittar och vakar efter hot och fiender. Det är lite spännande faktiskt att bara observera hur de beter sig. Nu är hinden och kalven, de är kvar här borta och börjar gå in liksom i skuggan bakom träden lite grann. Nu är det perfekt läge. Kör. Okej, nu. Ja, pass på. Okej, det blev ett perfekt läge. 130 meter. Kalven stod separerad från hinden och jag tyckte att nej, det blir inte mycket bättre än så. Så att kalven ligger. Hinden har tyvärr inte riktigt fattat vad det som händer och det här känns ju jobbigt tycker jag. Det här är en av de värsta grejerna med att jaga. Det är när man skjuter kalvar och kultingar och sånt där. Liksom. Det är jobbigt att ta djuren från sin mor. Men så är jakten och det är räntan av, eller överskottet som vi skördar ur skogen och då måste man göra så här ibland. Det känns lite tufft måste jag säga, men sånt här är livet som jägare. Okej, det här var, som sagt, det här var ju någonting utöver det ordinära kan man ju lugnt säga. Och jag tycker så här att nu går vi och kollar lite på djuren som ligger. Och sen så drar vi till Kalle Dreijers food truck och lagar viltburgare. Ja, det var inte så stor där. Så en smalhind skulle jag vilja kalla det här. Jag är långt ifrån expert på allt det här, men om det någon gång man har sett ett smaldjur så är väl det här det. Vilka otroliga djur alltså. Börjar verkligen få en gossig vinterpäls också. Kommer nu.
vid skottet. Precis bakom bogbladet. Här går det. Där går bogbladet upp. Ja, fantastiskt. Vilken otrolig kväll. Jag kunde inte drömma om att det skulle komma ut så mycket kronor. Jag var ju redo att flytta efter första skottet. Jag tänkte så nu kommer de inte här mer. Nu har vi skjutit här. Chansen att sitta kvar och det var ju helt klart rätt beslut. Vikinge. Vi kanske ska gå och kolla på kalven också. Där var lilla kalven. Vilka fina djur det är alltså. Och det här köttet är ju så sjukt gott. Här satt skottet. Svårt att vara missnöjd med det. Med den skottplaceringen. Jag är helt mållös över hur lyckad den här jakten var. Ja. Vilken jakt! Vilken jakt! Det här var kul. Det är hattrick. Hattrick, och jag har aldrig sett så många kronhjortar på ett ställe. Jo, det har jag. Men inte så här som bara rinner in liksom framför tornet och bara... Jag skjuter en och så kommer det några till efter en stund. Och så skjuter man en och så kommer det några till. Alltså det var helt otroligt. Ja, det är fantastiskt. Tack för det. Ja, tack. Nu ska du laga käk. Du ska laga käk. Berätta om din burgare. Vi ska ju göra hamburgare. Ja, med. Vad är det? Det här är dågjort. Ja. 100% dågjort. 100%. Och jag tänker jag ska göra en burgare. Du ska göra en burgare. Ja. Det är ingen burger challenge. Nej. Det är med att vi vill nosa Ja. ibland. Och Ja. om din burgare är jävligt bra. Jag tänker att den kanske man kan köra i trucken här. För vi ska ju bara ställa lite burgare här nu. Ja. En eller två veckor. Sen så tänkte vi skulle göra en dirty fries. Så vi ska även ta dovhjortsfärs. Bara steka upp. I love lite it. goda kryddor och grejer. Du menar som typ som en nacho-tallrik fast fries under istället för... Och så ska vi ha en ostsås. Så där är crème fraîche. Och så tar man bara liksom massa så här ful cheddar. Och sen får den bara liksom så. Ful osten. Vad är det? Lite Hot sauce. Frank's Red Hot Sauce. Yeah baby. Så. Åh. Silverlök, I love it. Så jävla gott. Tjena grabbar. Senna. Fan vad ombytta roller. Här har man stått hela sommaren Ja, och fräst burgare. Så står man på utsidan och dricker en afterhand. en afterhund. Du, bra jakt. Ja, fantastiskt. En spets. Härlig kväll. En spets ligger. Grattis. Ja. Vad kul. Och också fick beröm av utställaren att det var en väldigt bra spets. För det var väldigt korta, fula, håriga horn. Håriga horn. Ja. Det vill man inte ha. Nej. Kolla mitt håriga horn. Ja, det var fantastiskt. Ja, vad kul. Faktiskt. Ja. Så får vi ta och tacka Carl Philip som fick upp det här till Ja, oss. verkligen. Gud vad gott. Det där är fin alltså. Gamla Olle. Den där vill jag ha. Den där vill jag ha på min. Danne! Här kom, Danne kom bara. Så kom, lukta. Den är god, eller hur? Och den här är ännu godare. Lukta. Nej. Den där är fullkomligt vidrig. Nej! Jo, den där är alltså verkligen äcklig. Lägg den här på en hamburgare, då blir det stryk. Nej, ta bort den där. Det luktar fot i navel. Ät den. Stärk dig. Jag är svinhungrig. Alltså, ge mig en god burgare. Vi gör ostsås där borta. Ja. Oj. Gusten. Är den här till mig? Ja. Visst, ja. Hur har vi Är det? dina tillbehör färdiga där? Ja, men liksom, jag har ost, jag har lök. Färdiga där. Ja, just det. Ost, jag har lök och jag har tryffelmajo. Vill du ta stekbordet på mina? Och Ska jag göra det? Ja, jag är inte så, Okej. jag är inte så smashig av mig. Om du snurrar så, snurrar så. Genial. Genidrag.
Jag börjar bygga här lite då. Yeah baby. Så tar vi lite sallad. Någon som är hungrig? Det är hamburgare nummer 1, det är klar. Och det är Jompens burgare. Det här är inte gott. Kan jag få en som är ost? Vill du ha en Carlsberger? Alltså, ja, jag vill ha en Carlsberger. Alltså, Sveriges bästa burgare. Den är inte svingod tycker jag. Det är så? Nej, jag måste vara ärlig säga. Oj jävlar. Aha. Jag gillar det faktiskt. För mig räknades det inte när jag sa det. Nej, alla ignorerar mig som vanligt. Ja, men det är nice. Jag tror att Jonas har rätt. Vadå? Osten tog liksom över lite. Jonas har rätt. Vad var det första jag sa med den här videon? Vi har gjort en, så det första här är Jompens gamla Sara-burgare. Ja, sort och Sara. Jag är fortfarande svinhungrig. Är det? Jag har ätit en Dirty Fries, en grekburger och nu ser jag väldigt mycket fram emot en Carlsberger. Ja men de är så fina. Dina är mycket finare än mina, som vanligt. Nej, du är fin. Så. Ja. Tack för den här kvällen. Tack själv, gubben. Jättefint. Ja, vad kul det var. Tack för en episk dag i Skåne får man ändå säga. Och hörni ni, Norra Skåne. stort tack för idag. Stort tack för att ni kollade. Och glöm nu för allt världen inte att prenumerera, kommentera och gå in på www.jaktarjakt.se. Bli medlem, få rabatter, tävla, kolla recept. Testa burgaren på Carlsberger. Ja, exakt. Nästa gång, gå in och kolla på Instagram Carlsberger och så kollar ni när de är i din liksom, lilla hood nästa gång. Så går ni dit och käkar episka, tydligen mycket goda mina och börjar då för de andra bara. God Anton.